känslan, när jag gick på plan så kände jag ju att jag kommer att störta. Absolut. Och den här panikångesten och allting så. Det blev inga utlandsresor på många år. Till slut gick hon till Mia Regner som var först i Sverige med att behandla flygrädsla med mental träning. Och den senaste tiden har hon märkt av en ökad efterfrågan. Vår medvetenhet började med 11 september där man använde ett flygplan som ett mordvapen. Förra var ju ett mordvapen en kniv eller en pistol kanske. Flygplanet har fått skulden för en människas illa handling. Och det är nog någonstans där som vi har lagt vår rädsla också till flyget. Så många som varannan svensk lider av flygrädsla i någon form, och efter den senaste tidens terrorattentat märker bland annat personalen här på Sturups flygplats att många är rädda när de ska flyga. Idag är jag inte flygrädd. Det här känns hur bra som helst. Fantastiskt. Jättebra. Vill bara komma iväg.